Hej, mitt namn är Bengt-Göran Hellholm. Jag är transportbilsäljare på Motorhalland. Nu ska jag presentera den nya Caddyn som vi fått in i hallen. Det kommer ett en helt ny Caddy med en helt ny design med raka och tydliga linjer, vilket gör att den får ner luftmotståndet och vi får lägre bränsleförbrukning och därmed lägre skatt. Med ett toppmoderna assistans- och infotainmentsystem och ergonomiska säten är Caddy Cargo den perfekta partnern i ditt dagliga arbete. Caddy Cargo finns i två olika längder. Väljer man den längre versionen kan man få in en lastpall på sidan. Flexibla Caddy Cargo 5 går att få med baklucka eller med öppningsbara dörrar. Även invändigt är Caddy Cargo flexibel och pålitlig med en helt ny, modern design. Volkswagen har verkligen lyckats med att få fram personbilstjänsten i en transportbil. Alla moderna system som App Connect och Google Maps finns integrerade i den nya Caddyn. Volkswagen har alltid haft ett högt säkerhetstänk och så är det även med den nya Caddy Cargo 5. De olika säkerhetssystemen kan du manövrera från ratten. Man kan välja till parkassist, bilen kan parkera själv, du har sensorer bak och fram och även backkamera, vilket gör att man får mindre skador på bilen. Caddy Cargo går att få med adaptiv farthållare, vilket gör att du kan på ett säkert sätt hålla avstånd till framförvarande bilar. Man sitter mycket bra i de nya ergo- och komfortstolarna med armstöd och med många olika inställningar. Caddy Cargo som är en flexibel bil där du kan få den precis som du vill ha den gör den till en mycket välfungerande arbetsplats. Vi på Motorhallen erbjuder helhetslösningar där allt ingår i månadskostnaden, vilket gör att du får koll på alla dina utgifter. I månadskostnaden ingår service och reparationer och underhåll och upp till 5 års nybilsgaranti. Nya Caddy Cargo finns att leasa från 1980 kronor i månaden. Varmt välkommen in till oss på Motorhallen för provkörning.